välkomna. Ni får passa er. Sofie är utbildad veterinär och bor sedan 3 år tillbaka i en exklusiv del av Hollywood Hills. Här lever hon tillsammans med maken, stjärn-DJ:n och musikproducenten Erik Prytz, känd för dunderhits som Call on Me och Piano. Man tänker inte ens på att det är en stad där nere. Det är bara tyst och lugnt och man hör fåglarna och luften känns ren. Vi flyttade hit för 3,5 år sedan. Erik reste så himla mycket och han framförallt till USA. Så vi tänkte bara testa på att bo här 1 år för att se hur det var. Och sen har vi blivit kvar. Här har vi Eriks man cave. Så här inne får jag vara om jag sköter mig. Just nu befinner sig Erik på väg till Miami. När han väl är borta så kan han vara borta länge. När han väl är hemma så kan han vara hemma flera veckor, månader ibland. Vem är det som bor här uppe? Sen har jag en son som heter Elliot, han är 2,5. Så har jag en dotter som heter Leia, hon är 5 år. Ska du skjuta nu? Hej, Majsan. Det här är Maja som jag adopterade för 1,5 år sedan. Hon är livsfarlig. Jag har 2 hundar, Maja och Apollo, och 2 katter, Bibi och Sotis. Här är våran garderob, här är Eriks lilla hörna. När hemmet är i oordning, då känner jag som att hela mitt liv är kaos. Det här är något som jag inte står ut med. När byxorna hänger så här, med gylfen ut och sen in. Man kan nog säga att jag är pedant. Kanske till och med att jag börjar få en släng OCD, jag vet inte. Det här är min favoritväska, för den är lite coolare. Det är lite drag i den väskan. Jag älskar sånt som det är drag i. De är det drag i. En med sånt där med drag i, det är Tom Ford. Den här coola grejer, det gillar jag. Det är lite drag i. Och det råkar väl vara så att jag tycker det är snyggt med grejer som det är lite drag i. Vi ska visa våran balkong, eller hur? Stängda! Jag är den som har suttit i tv-soffan under alla säsonger och följt det här. Hjälp! Men det är klart att man är nervös. Jag såg senaste säsongen och den slutade ju i katastrof. Jag kan inte sitta i soffan! Det är som ett fucking train wreck. Take your shit and get the fuck out. Och jag bara, gud, jag orkar inte vad jag har gjort. Jag är inte van vid att man träffar nya människor och så ska det liksom, någon ska kastas ut och det ska vrålas. Och skada mitt eget barn! Så har det inte gått till med någon av mina bekantskaper tidigare, om jag säger så. Oh my god, this is so fun. Jag tycker att det är skönt att Maria Montesami är med, för jag tycker hon verkar jättehärlig och varm och snäll och så. Hon kommer ju inte bråka med mig. Åsa, hon verkar ju vara lite barnslig. Hon beter sig nästan lite som en gymnasiebrud. Åh, men gud. Men jag är så rädd sen när Gunilla kommer. Hur det ska bli och vad som kommer hända. Och det är magstarkt alltså, så jag hoppas att ni är beredda. Men jag tror de flesta som har sett programmet håller nog med om att alla hästar inte riktigt finns hemma, eller man ska säga. Det kommer att spela! Men man kan inte vara så seriös hela tiden. Man måste få ha lite kul också. Så det här är mitt äventyr.